Ja, många glada i vinnarcirkeln och nu också Mats Djuse. Gratulerar. Tack. Hur fin var hon i det här loppet? Nej, men riktigt bra. Hon har blivit bättre ju längre säsongen har gått faktiskt. Och dels travmässigt och sen jag tycker hon har gjort bättre och bättre lopp också. Då, så. Hon, så fin som hon känner sig, då har hon inte känt hon på den här säsongen. Eller ja, jag har bara kört den här säsongen, men under säsongen. Vad var feelingen då när du åkte ut på banan och kände det där? Nej, men hon var ju jättefin i, eller hon gick ju jättebra i Axevalla förra gången från Sporttorv då, och nu hade vi bättre läge och känslan är ju att de kanske var lite vassare än de fått attackera bakifrån då, men idag var det ju läge för att köra ledningen då, så men hon gjorde ju, hon var så pass bra idag så jag får ta tillbaka det kanske. Sista biten helt överlägsen. Ja, precis, så det kändes ju bra när Magnus kom ner sista sväng så inte Örjan skulle få någon lucka då, och ja, men då gick hon ju undan på ett väldigt bra vis. Ytterligare en final. Hon håller sig här i de stora loppen. Ja, precis. Hon satt ju fast där vi stod där. Så hoppas hon får riktig utdelning nu. Grattis och lycka till. Tack. Ska vi se om vi ska höra med någon av ägarna här. För det är stor uppslutning i alla fall innan vi lämnar ut till lite bilder. Vi ska se. Grattis. Tack så jättemycket. Det är många som är här på plats och hejar. Trav är bäst på plats. Många delägare. Glada delägare. Hur var det att se Aurelia Express idag? Det var fantastiskt. Jag tyckte det gick lite fort där, men det vart lugnt. Och nu är hon i ytterligare en final. Hon har vunnit alla försök till årgångsloppen. Men inte någon final än. Nu har ni Breeders. Vi har chansen. Vi är med i loppet i alla fall. Lycka till och grattis. Tack så jättemycket.